Hej allihopa och ja, välkomna en gång till en onsdagsuppdatering med mig och jag. Drew, som är här. Ja, eller hur? Vi står bredvid varandra. Det händer ju inte varje dag, eller varje gång ska jag säga. Nej. Tipp. Rakt in i kameran. Sorry. Det är lugnt. Nu idag så har det ju, är det ett par? Jag tror det är tre stycken olika grejer som har, nej, fyra grejer som har hänt. I alla fall, minst. Då är, det är att vi ska ha ett litet snack med James. Vi ska ta oss till Wildwoods. För där har det skett någon insektsgrej som vi måste hålla koll på. Och sen är det två grejer som är mer för själva liksom hjälp för oss spelare, om man säger så. Och det är till exempel, det finns ju många som kanske kommer hem sent, vill spela in en video eller bara, aha, men nu är det redan mörkt i spelet och jag vill liksom spela på dagen. Det kan du göra. Vilket det är. Ja, men eller hur? Nu kan du få springa runt och ha dagtid hela tiden och inte bara i fotoläge. Och då gör du bara så här. Jag trycker på Escape. Inställningar. Kreativ. Och här ändrar du. Natt, morgon, ja, hur du nu vill ha det. Och om jag skulle välja natt här då. Nu är vi mitt i natten. Loggar jag ut och in igen. Så kommer det resetta. Så om du blir bara, åh nej, det funkar inte, du får tillbaka det, så är det bara, är det logga liksom. Eftersom det är ju lite nytt, så man vet ju inte om det händer någonting. Men jag vill ha det mitt på dagen nu, för jag ser ingenting annars. Så ja. Eller om man vill ta bilder på vissa djur eller så vidare, är det ju jättekäckt att bara ha det så istället. Mm. Så slipper man hålla på att ändra i fotoläge hela tiden. Sant. Sen här, nu har jag den här hästen. Oj. Men, ja, kolla, skräp. Men nu har vi den här. Nu kan du se, vad heter den här nya grejen på, vad heter det? Nya, om du klickar på svinon här så ser du också. Ja. Interface kanske man ska säga. Ja, ja, men typ nya interface, alltså nya utseendet liksom. Ja, och, det är jättefint. Ja, och om du, jag lärde mig detta idag, att högerklickar du så kan du vrida och kolla runt, att den faktiskt kan snurra runt, för det visste inte jag förut. Ja. Det visste inte jag heller. Nej, och det var det enda jag saknade. Att man inte kunde vrida på den. Nu finns det. Det är perfekt. Ja. Jag är jätteglad. Jättebra. Ja. Och här kan du ändra då till skritt och trav. Det här har jag gått igenom redan och alla. Och den har också sin specialanimation i slutet också. Ja, så sätt. Innan liksom. Du kan byta man, se andra raser runt omkring. Och plus här står det ju liksom. Jag sitter ju på hästen. Det står att jag redan äger den. Det är så bra. Ja, men det precis. Är jättebra. Jag, det är inte så att jag känner någon som någon gång har råkat köpa två likadana. Nej. Men det är väldigt bra. Jag känner ett par stycken. Host. Ja. Host. Jag känner en som jag spelar med nu, host. Jaha, någon hjälp med här. Vad var det? Det var väl en citano eller vad var det? Nej. Det var en av de där. Hejdrun var det. Jag har två hejdrun. Ja, det var så. Just det, du visste inte när du köpte den. Det var så kul. Nej, jag visste inte om det. Och det roliga var att det var ju någon annan. Det var ju på mitt andra konto. Det var ju någon i klubben. Ja. Som liksom. Leila, har du två hejdrun? Nej. Nej, du ser fel. Ja. Det var jätteroligt. Det var så pinsamt. Ja. Just det, för att göra de här questen i
som vi kommer göra sen i Wildwoods, då måste ni ha låst upp Ipona och träffat vad heter han? Han som... Professor Hayden. Ja, precis. Hayden. Professor Hayden där. Och ni måste också ha låst upp i Sydhoven. Så, ja. Det. Nu ska vi se om vi kommer förbi här. Nu står jag mitt i hästar här. Det ser jättebra ut. Massa hästar. Nu ska vi se. James, han ska skriva en bok eller någonting, var det? Mm. Mystiska observator. Ja, okej. Okay. Zoe, du måste hjälpa mig. Det är en konstig man i Hollywood som stryker omkring och skrämmer alla turister. Det är oacceptabelt. Jag skulle precis släppa en bok om hästar som kommer att locka varenda turist i världen hit till vår lilla ö. Vill du se den? Alltså, jag skriver fortfarande på den. Eller snarare letar efter någon som kan skriva den. Men strunt i det. Det är fortfarande så att Fort Pinta inte har råd att förlora turister just nu. Eller någonsin. Och den här konstiga figuren skrämmer bort dem. Oacceptabelt. Intolerabelt. Obra, äsch, du fattar vad jag menar. Gå till Hollywoods för alla rädda turisters skull och hitta den här läskiga busen. Okej, okay. Då får vi dra oss till Hollywoods då. Mm. Direkt helt enkelt. Ja. Det var ja. James lat som vanligt. Ja. Ja, precis. Han gör ingenting själv. Nej, vi hjälper med allting. Liksom, ah, hitta någon och skriva boken åt mig. Precis, gissa vem det blir. Jag undrar vem det blir. Host, liksom. Vart ska vi åka? Ja, det kan ju vara en bra idé. Och jag ska kolla på kartan först. Ska vi åka till... antingen åker vi till Steve så springer därifrån. Eller så åker vi till Vail. Vi åker till Vail. Vail. Okej då. Ja. För jag tror det var en som var i närheten av Vail-byn och så kan vi springa bara mot Steve som man säger så. Mm. Ja, det var en alldeles här. Oh, vad är det? Jag sa Wildwoods i början. Ja, det sa du nog. Ja, okej. Ursäkta mig, Hollywoods. Woods och woods. Ja. Det är en skog, va? Okej, det ser jag. Ingen mystisk man här. Nej, okej. Okay. Ska vi helt enkelt leta omkring. Men vänta, tänk om det är Wildwoods. Han har kanske sagt fel skog till oss. Ja, det skulle inte vara så. Det skulle inte förvåna mig, liksom. Ska vi ta den i mitten här eller? Ja, jag hörde gud, alltså jag bara springer förbi allihopa här. Vi tar... Ingen spår här heller. Oops. Får börja hjälpa alla hinder som kommer. Mm. Ska vi se. Ingen är heller. Vad kan han vara? Ja, du. Ja. Jag undrar jag med. Men gud, ser du det här trät? Va? Nej, var? Här. Oj. Men har det varit där förut? Nej. Men alltså, det är fullt med alltså, så äckliga grejer runt. Det är nog det som är uppdraget, tror du inte det? Det är säkert, men det borde han ju vara här nu. Usch. Usch, blä. Blä, jag ja. Gillar inte insekter. Nej, ska vi... Han kanske... Hort. Hämta professor Hayden. Här är till. Usch. Det är jättemånga... Hoppas vi får bort dem. Jag hittar ingen, men det hörs ett skumt ljud från nordvästra. Okej, då är det här borta då.
Där är till, ah, gud vad många sådana träd det var då. Ja, nu får vi ju något att göra här, tror jag. Ja, vi kommer ju säkert få typ någon myggspray eller något sånt där. Eller... Mm. Alltså, självklart är det den sista eller något. Säkert. La la la. Okej. Okay. Det var som verkligen lyckades ta den sista. Alltså, vi är ju sjukt grymma. Kolla på, yep. Här är han. Så okej, okay, så om ni ser den här videon innan, här är han. Okej. Okay. Hej Zoe. Besvära turister, jag. Du är ju snurrigare än vanligt. Det var länge sedan jag träffade honom. Ja, just det, han som är så otrevlig. Ja. Jag kom hit för att studera insektsgreppet i skogen. Du måste väl ha sett insekterna som svärmar i träden här i skogen? Inte. Dagens ungdomar missade viktiga. Ja, ja. Ja, där James blir glad att höra att jag försvinner så snabbt jag har studerat ingreppet. Jag blir förstås klar snabbare om du hjälper mig. Eftersom du verkar ha massor av fritid att bringa ärenden på så kan du åtminstone göra lite nytta. Jag hade fångat några perfekta exemplar att studera. Men det smarta små varelserna rymde. Här, ta den här burken och samla in dem åt mig. Det är här borta. Självklart. Okej. Nej, det är en tävling också. Ska man göra någonting eller ska man bara springa? Man ska bara springa. Okej. Okay. Jag testade om jag skulle klicka på dem, men det skulle jag inte. Man ska helt enkelt bara följa efter dem, men gud vad äckligt. Jag bara, vart ska jag? Håll dig i det stora myggmolnet eller vad det är bara. Ja, men typ. Följ efter myggarna. Så. Eller vad det är. Ah! Nej, nej. Har du sett följa efter mig? Nej, jag märkte det. Så det blir aldrig bra om man följer efter mig. Det är som när jag kör shampoo och tror att jag hittat någon. Åh, här är någon som kan jättebra genvägar. Ja, precis. Följer man efter så bara, aha, nej, jag förlorar jag istället. Ja, precis. Om det finns sådana som gör det, liksom, så här, nu ska jag lura folk. Här, sen ska du klicka på dem när du kommer hit. Ja. Okay. Jaha, tack ska du ha. Låt mig studera dem nu så att vi kan ta reda på vad det är. Det här är för små varelser. Okej. Okay. Det är juvikiska barkborrar. Enastående små varelser. Det kan dock vara helt... förödande för träd som inte är vana vid dem. Och det här träden är verkligen inte det. Vi borde uppmuntra dem att flytta till lämpligare miljö. Eftersom du redan är här så får du hjälpa mig. Sorry. Jag ska blanda ihop ett slags insektsmedel, men jag saknar de nödvändigaste ingredienserna. Vi behöver lite olja, helst nemolja och lite tvål, men vi behöver tvål av god kvalitet för att blandningen ska fungera som det är tänkt. Inget av den här butiksinköpta sörjan i ungdomar kallar tvål nu för tiden. Gå till Harold i Silverglädbyn. Han borde ha det vi är ute efter. Okej? Okay. Okej, okay, vi kan ta den här vägen då. Ja. Yeah. Här kommer folk springande så att, tydligen så ska vi fram och tillbaka lite. Men gör inte, vad heter hon, Farah bra tvål? Ja, men det var det jag tänkte. Ja, jag tänkte genast liksom på henne. Men... Jag bara, nu ser vi säkert till Farah, tyckte jag. Men, ja. Nej, för då, men då skulle det stått att vi skulle låst upp henne också. Ja, just det. Ja. Det hade ju stått om det. Mm. Du är klok du. Min lilla Pasofino heter ju Butterfly. Det passar ju till ett sånt här insekttema.
Men så säger du precis när det är en massa fjärilar runt om. Min heter Charm. Eller den är jag inne på nu. Okej, det ska vi se. Just det, har ni märkt att jag färgat håret? I spelet också. Ja, jättefint. Ja. Nu är det brunt. Förut var det svart. Okej. Till hon här ska vi. Ska se. Hej Zoe, jag är professor Hayden och skickat dig för att skaffa nemolja och tvål av god kvalitet. Jag ska se efter vad jag har. Jag hittade lite nemolja åt dig, men jag har ingen bra behållare till den. Vilken vanlig flaska som helst duger. Det finns säkert massor av dem. Ja, den varan uppe vid Big Bon istället med tanke på all hennes återvinning. Kan du kila över dit och se om du hittar den? Hon är lättast märka att du tagit den. Förmodligen. Nåväl, medan du är borta så fortsätter jag att leta efter en tvål. Jag är säker på att jag hade lite att avvara. Okej, då går vi till Big Bonny. Då står en flaska. Japp. Oj, oj. Nu förstör jag rabatten här. And so we. Oopsie. Okej. Okay. Där, här bakom. Då måste jag bli skitsur. Olovlig återvinning. Återvinning som återvinning. Ja, men eller hur? Den måste där ska vara i glas, såg jag. Det var glas. Färgat glas skulle den i. Ja, det. Ja, jag är duktig. Jag kan återvinna. Utmärkt. Den här flaskan blir perfekt. Jag ska förbereda oljan åt dig. Här är nemoljan. Men när det gäller tvålen så jag har goda nyheter och dåliga nyheter. Den dåliga nyheten är att den verkar ha tagit slut utan att jag märkte det. Men den goda nyheten är att jag vet vad jag kan få tag i lite. Felicity i Fargo vet hur man skiljer bra tvål från dålig tvål. Och hon har alltid ett lager. Dessutom är hon skyldig med tjänst. Hälsa att Harold har skickat dig så får du säkert vad du behöver. Hopp. Ska vi ta transporten eller springa? Transporten. Jag är alldeles glad för det. Jag med. Vi bara... Vi är gamla gummor, okej. Ni får faktiskt bear with us här. Figge var det bra. Ja. Ja. Nej, Wildwoods. Åh, gud. Nu kommer alla tro att bara, vi ska till Wildwoods. No. Det ska ni inte. Och sen så säger jag inte och så ska ni söka det sen. Okej. Felicity. Har Harold skickat dig hela vägen hit för att skaffa tvål? Jag vet inte om jag ska bli smickrad eller oroad. Men det är klart att du kan få lite tvål, Zoe. Vänta lite. Jag fick in en ljuvlig parti här en vecka. Vad märkligt. Jag kunde ha svurit på att jag förvarade min nya tvål i lådan här. Vem skulle stjäla tvål? Den här doftade dessutom ganska illa. Lite som fisk. Åh, titta där borta. Ja, nu. Man kan se spår av tvålludder åt det där hållet. Det måste vara dit och tjuven gick. Skynda dig så. Du kanske kan fånga den om du följer bubblorna. Åh, herre Jesus. En tvåltjuv. En tvål som luktar fisk, det tycker jag. Det måste ju vara en katt som har tagit den. Ja. Men vem vill ha en fisktvål? En katt vill ha den. Okej, en katt. Jag ska ha den här panten här också. Så. Åh. Hoppa rakt in i berget, det är inte bra. Vad ser ni? Bakom huset, bakom rådhuset. Här. Nej. Runt rådhuset. Ja, där. Okay. Ja. Vi skrämde bort den. Ja, jag sa att det var en liten kattis. Ja, den blev jätte.
jätterädd. Ja. Är det okej att skrämma katter så där verkligen? När de tar ett hål, ja. Var det en katt som stal tvålen? Jag fattar att den här doften inte passar alla, men för en katt att, ja, vi fick tillbaka den. Tack, nu ska jag bara packa den åt dig. Här får du, Zoe. Tack för hjälpen att ta tillbaka tvålen. Du kanske har svårt att tro det, särskilt efter hela den här kattspektaklet. Men jag älskar verkligen doften och det hade gjort ont att vara utan den tills min nästa leverans kommer. Okej. Okay. Weird, men ja. Vi åker väl tillbaka till Hayden då. Är det Hayden vi ska till nu så vi behöver inte åka via? Jag antar det. Ja, det är Hayden. Ja, det är Hayden. Väl Hayden närmast då. Ja. Man springer över hela Hollywood som vi gjorde. Ja, men det är lite så. Nu vet vi ju liksom vart han håller hus. Så yep. Nu kan vi ju bara springa direkt så att säga. Men kan man ju faktiskt se hur uppmärksamma vi var som såg de där läskiga träden. Ja, så nu vet vi lite vart de är. Så nu kan vi ju, alltså i alla fall några av dem. Ja, precis. Ja, men då kommer vi säkert märka ut dem ändå. Ja. Annars ja. Är det ja. Lite svårt. Jag undrar om vi ska göra fällor då, ungefär som på riktigt när det är granbarkborrar. Jag kan inte så mycket om sådana borrar faktiskt. Väldigt dåligt på sånt. Men det var ja. Bra på ett sätt, för då har jag inte behövt vara ju liksom... Ja, precis. Då har du inte haft bekymmer med det. Nej, men precis. Jag tror jag var så långt bort här. Okay. Lysande, det finns tydligen ungdomar som är lite användbara trots allt. Tack för den. Jag blandat ihop ingredienserna, Zoe. Så jag tänkte på att den här blandningen skulle döda de flesta vanliga insekter. Men lyckligtvis är den här jovikiska barkborren ingen vanlig insekt. Den har, precis som många djur på Jovik, utvecklats en del unika färdigheter. Sätt fart nu och hjälp mig att spraya träden. Ungdomar. Jag är ingen ungdom, professor. Jag är faktiskt vuxen. Spraya träd. Varför kan inte jag spraya? Jaha, man skulle bara klicka på det. Jag tog loss sprayen och höll på och grejer. Nej, det är 6 träd man måste spraya. Ja. Jag vet inte vilken jag ska ta det här. Jag tar det här. Jag kör åt det här hållet, ja. Du tar dem åt vänster och så tar jag dem åt höger, eller? Ja, det blir bra det. Vi delar på dem. Precis, tillsammans täcker vi hela skogen. Det är jättebra. Ja, man kunde bara liksom ta dem i farten, så att säga. Man behöver inte stanna. Jättebra. Och om ni går in och kollar på... hemsida och läser nyheterna. Så jag kommer nästa vecka den uppdaterade hafflingen. Och jag har ju sett lite spoilers på den och den är så sjukt söt. Ja. Så den kanske blir en hafflinger nästa onsdag. Ja, det ska bli det ska bli jättekul att se dem faktiskt. Ja. Hej, där var du. Vi skulle inte ta samma träd. Vad är det här? Ja, men jag kollar bara så att jag har gjort ordentligt. Okej, vad bra. Bra. Så. Jag hade missat en liten fläck på den mitten. Men det är det. Okej. Ja. Men du fixade det. Okay. Jag fixade det. Ja. Ja. Det gäller att hitta tillbaka också. Ja, det är ju tur att det är en grön grej i mitt på kartan. Annars skulle jag nog inte hittat. Undrar om de kommer uppdatera Hollywood snart. Så vi får så här fina träd här också. Ja, det skulle ju varit roligt. Okej. Tack ska du ha. Nu kan vi bara hoppas på att de jovikiska barkborrarna hittar en lämplig miljö. En lämpligare miljö. Jaha, mitt jobb här är slutfört. Jag möter upp dig i Fort Pinta för att se till att James lämnar mig i fred och försäkrar honom om att hans turister inte har något att oroa sig för.
Inte för att det någonsin hade det, men... Ja. Nice! Ska vi spela tillbaka till... Vi kan ju ta luftballongen på fältet om du har den. Ja, luftballong! Luftballong, tack inte! Har du åkt luftballong någon gång? Nej, inte. Det var jag. Har du gjort det? Jag vill gränna. Jag vet att jag tror mina föräldrar gjorde det i Grand Canyon. Nej, vänta. Det var inte luftballong. Det var helikopter. Skoja bara. Men de gjorde luftballong någonstans. Men jag kommer inte ihåg vart. Ja. Men det var... Ja. Det är mysigt faktiskt. Mm. Nej, men min mamma är ju så himla höjdrädd. Så att hon ens satte sig i den helikoptern var ju ett under. Men hon tänkte, alltså det här är typ första och sista gången jag kommer vara här, så jag är nästan tvungen. Ja. Men jag var i Grand Canyon när jag var yngre. Ja. Och då flög vi. Och det var en av de sista gångerna som de hade sånt, att de flög i canyonen med småplan. Ja. Det hände så mycket olyckor. Men det visste ju inte vi. Nej, men nej. Det var liksom, nej. Vi åkte omkring där med ett par amerikanska damer i baksätet. Och så de pratade med piloten, så han vände sig om och vi bara, titta framför er! Och så efteråt sa vi, men varför gjorde ni så? Ja, men han hade väl autopilot, sa de. Och bara, nej. Men gud! Ja, liksom så här, i Grand Canyon. Åh, herregud. Ja. Okay. Men förstår du inte? Det enda du behöver göra är skriva lite tramsig information om hästar. Folk lär köpa den oavsett. Du vet massor om djur. Det blir säkert busenkelt. Jag har inte tid att hjälpa dig med dina hobbyer, unge man. Jag är väldigt upptagen. Så vi kanske kan prata lite förstånd med den här unge man. Oh god. Ingen kan prata förstånd dig, James. Det går bara inte. Helt omöjligt. Nej. Nu när tusen inte är rädda för den här konstiga mannen i skogen längre, strömmar det säkert hit igen och min bok måste bli klar innan dess. Okej. Det skriver sig själv. Jag har en storslagen vision. En bok som innehåller all information om hästar, varje ras, varje gångart, varje tävling och varje... Ja, alla simpla småsysslor som har med hästskötsel att göra. Va? Varför tittar du på mig sådär? Jag är bara visionären. Hjärnan bakom idén. Jag vet inte ett smack om hästar. Det är därför professor Hayden måste skriva boken åt mig. Som medlem av AE vet han tillräckligt om varje djur för att lura, utbilda varje turist som kommer hit. Tänk dig intäkterna om alla turister som besöker ön bara köpte ett exemplar var. Du skulle bli astronomiska. Bryr du dig inte om intäkter? Men tänk på kunskapen vi skulle kunna sprida om hästar. Om hur man sköter om dem. Vad ses om det, va? Snälla fråga honom åt mig. Han vägrar lyssna på mig. Men han verkar gilla dig tillräckligt mycket för att lämna dig helskinnad. Jaha. Ska han aldrig lämna mig i fred? Visst, jag gör det. Kunskap ska spridas, det håller jag med om. Hur mycket det än smärtar med att hålla med James. Men jag är en upptagen man och jag har inte tid att samla in allt material jag behöver för att sammanställa något av godtagbar kvalitet. Så du kan reda mycket om hästar och du hittar på ön. Om du har visat det vara ganska pålitligt, vad säger du? Skulle du vilja bli min assistent i det här projektet? Jag ska naturligtvis se till att du blir korrekt omnämnd i boken. Oj! Oj! Ja, precis! Oj. Okej. Okay. Intervjuer i Morland. Jag tar allihopa. Ja. Intervju på Starshine Ranch. Och fotografera hästar. Mm. Okej. Okay. Du läste dem inte? Eller var de samma?
Nej, alltså det var väl bara att man skulle gå till de här ställena och prata med intervjuer helt enkelt. Ja, men det är här på vägen. Jo, jag märkte det. Det var något. Dit måste vi. Säkert hästmarknaden. Ja, jag antar att det är det. Jag tänkte sen där, ska vi åka runt hela Jorvik och ta kort på alla jag raster? Jag tänkte också det. Jag bara, Jesus. Det var det som gjorde så hemskt. Hej Zoe, kan jag hjälpa dig med något? Behöver du referensbilder till en faktabok om hästar? Vad spännande. Det är klart du får fotografera några av mina vackra hästar. Men vi har så många, det blir tufft för dig att hitta bland alla och få en bra variation. Vet du vad? Jag går och samlar ihop några av mina favoriter och tar hit dem till dig. Låter det bra? Det är förtjust i kameran allihop, så det kommer att gilla uppmärksamheten. Vad snällt av honom. Det var snällt. Slapp vi det jobbiga. Lita hästar. Åh, mysig hästar! Åh, vad snällt. Så fin. Söta hästar. Ja. Alltså, jag vill ha en uppdaterad konmara. Men de är väl den nya generationen, fast... Ja, fast jag vill ha en uppdaterad. Ännu mer uppdaterad. Ja, jag vill ha en ännu mer uppdaterad. De blir ju det bara var ju jättelänge sedan konmaran kom. Ja, men jag kommer ändå ihåg det som liksom det var igår. Typ. Mm. Liksom man bara, oh my god, när den här kom. Den Elsa här sitter på. Mm. Den, jag blev så glad när den kom. Fotografierna ser fina ut, men det är synd att det inte kan förmedla det majestätiska hos en hästs rörelse, i rörelse. Vänta en sekund. Den där kameran kan ju filma. Ska du inte ta och placera den på muren där borta och filma Charm i rörelse? Professor Hayden kommer säkert att uppskatta ditt engagemang och det blir spännande filmmaterial som han kan använda. Okej. Okay. Vart ska du sätta kameran? Här uppe. Oj, oj, oj. Okej, hur gör vi nu då? Ska vi skritta? Det är svårt att prata med en vanlig lopp. Där! Vad är det, Sean? Tycker du vi är klara? Borde gå vidare? Ja, okej då. Vi ser efter vad nästa grej är vi behöver göra för den här boken är. Okej, då ska vi tillbaka till Pinta. Ja, eller så lägger vi ner till Måland och tar... Ja. Ah, det skulle ju alla grejerna, så var det. Woho! Kommer vi nog att kanske prata med Maja eller något, kanske? Mm, hoppas det. Ja, alla har vi ju en Maja. Och jag är så förtjust i den här hästen. Den du är på nu? Jo. Nej, det är fin. Är det Maja vi ska prata med? Nej. Nej? Det är det inte. Nej, men Herman. Ja, nej, inte Herman. Nej, det är Thomas. Thomas, vad dum jag är. Förstås. Thomas. Vill du intervjua några av personerna här som jobbar med hästar?
Vi har massor av kunniga människor här, men det är ett väldigt stort ämne du frågar om. Jag tror ingen vet mer om den dagliga skjutsen av hästar än Maja. Ja. Men om du vill veta mer om tävlingar ska du nog prata med någon om Bobcat-tjejerna. Är du intresserad av alla ämnen? Ja, fråga på då. Okej. Okay. Vi kan fråga honom också. Ja, jag frågar Maja. Och anteckningsbok, okej. Okay. Maja, om jag har någon rolig information om hästar här, om jag har. Visste du att en häst tänder tar upp mer plats i deras huvud än deras hjärnor? Oj. Eller att du har 10 öronmuskler medan människor bara har 3? Eller att deras skelett består av 205 ben? Eller att, vadå, varför tittar du på mig sådär? Svävade jag iväg lite kanske? Förlåt, jag har inte sovit bra på sistone. Låt mig fundera ut något mer användbart. Ja, nu vet jag. Om en häst böjer undan sina öron, viftar med svansen och blottar tänderna är det bäst att hålla dig på avstånd. Det betyder att den är arg och kan göra något som du inte vill vara med om. Våra stallkatter använder förresten samma kroppsspråk. Visst är det häftigt att två så olika stora djur visar ilska på ett liknande sätt. Det är alltid bra att kunna läsa av kroppsspråket på alla djur som du integrerar med. Så jag hoppas att din läsare kommer att ta nytta av det. Det var ju bra. Är det 2 grejer man ska göra och så är det flera att fråga? För nu jag frågade Thomas här, han säger något helt annat. Ja, vad sa han då? En häst äter ungefär 2% av sin kroppsvikt varje dag och de dricker ännu mer. Omkring 40 liter per dag. Inte undra på att våra stallflickor alltid är på språng. Det var allt han hade att säga. Jag ser det. Ja, sen finns det ju här borta också. Här är 2 stycken också, eller? Här är i alla fall Tän. Jag ska se vad hon har att säga. Hej Zoe. Undrar du om jag har någon insett fakta om hästtävlingar? Det är med det för bok. Vad spännande. Något att tänka. Visste du att hästar kan påbörja sin tävlingskarriär redan som 2-åringar? Och att de flesta går i pension när det är 4 eller 5 år. De är så unga allihop. Va? Okay. Du visste faktiskt inte att jag åker. Nej. Nej, man skulle ta alla. Sorry. Jag har redan läst vad han sa. Nej, men det gör ingenting. Jag bara hoppar över det. För Thomas läste du. Jag tror att vi har gjort allt vi kan här. Tycker du att vi ska gå vidare, John? Mm. Ja, jag håller med. Vi fortsätter vårt jobb med boken. Ska vi åka transport till Starshamren? Definitivt. Vad det för det? Eller ska vi tälta dit? Nej. Ja, eller hur? Mm. Vad heter den? Starshamren. Den heter Starshamren. Okay. Alltså, jag är så sämst på att hitta i den listan, alltså. Ja, men ibland så bara får jag hjärnsläpp och så liksom bara, nej, var ska jag? Ja, men är det hur? Ja, nej. Oops, nu ska vi se. Oh, ja, Yoshi. Nu ska vi se. Hej Zoe, du verkar komma till på ett uppdrag. Finns det något jag kan göra för att hjälpa till? Min Siri gick på telefonen, jag vet inte varför. Så du vill intervjua folk som vet mycket om hästar? Jaha, men då har du kommit till rätt ställe. Vi har många kunniga personer här omkring och du får gärna ställa några frågor till dem. Även jag själv kanske har några insikter att dela med mig av. Det har jag säkert, han är ju smart mest. Jag frågar Josh direkt. Gör det, det verkar som att man ska gå. Jag hoppas att du kan ha med ett avsnitt om västerridning i din bok. Jag tycker att en av de mest intressanta sakerna med sporten är dess ursprung. Den utvecklades från boskapsuppfödning, du vet, kasta lasso på kor och sådant. Det är vad hornet på sadeln från början användes till. För att bromsa lassot du använde för att fånga en ko. Nu för tiden har sporten utvecklats och förändrats mycket. Och det går fortfarande att se spår av cowboykulturen i modet och ridningen. Du gör ett bra jobb, Zoe. Vi brinner verkligen för att utbilda folk om hästar här på Starshine Ranch. Jag hoppas att allt går bra.
Se där. Mm. Vem har du hittat då? Jag sprängde till Mary. Okej, jag hittade Karl här. Så du vill veta om jag har några kunskaper om hästar jag kan dela med mig av till dig? Absolut. En av de mest fantastiska saker jag får se och om igen när jag driver den här gården är födseln av nya föl. I det vilda var det tvungna att hålla jämna steg med flocken för att överleva. Och det är därför det kan stå upp och springa inom några timmar efter födseln. Och det föds med fullt utvecklade hovar. Jag slår vad om att läsarna av din bok kommer att tycka att det är lika intressant som jag. Varje födsel är verkligen ett mirakel. Så mysigt! Men det är rätt häftigt att de kan springa så fort. Ja, men alltså, de ställer sig upp 2 sekunder verkligen. De gör ju det. Ja. Jättehäftigt. Ja, jag menar, tänk människor. Ja, det tar flera månader innan vi går. Liksom typ ett år sådär. Ja, just det. Så en sekund och ett år, lite skillnad. Ja. Jag vill se. Ja, jag vet något om hästar. Det betar som får, men medan får har en mage med 4 kammare för att hjälpa med de smälta maten, så har en häst bara en. Så bara människa. Får behöver en speciell mage för att få tillräckligt med energi från maten. Och det är också därför som det äter så mycket. Du förstår, gräs innehåller inte så mycket näring. Men hur du får en häst tillräckligt med energi när du bara har en kammare i magen. Jag är ingen expert, men jag tror det hänger ihop med hur du bryter ner sin mat. Det måste vara supereffektivt, för alla hästar jag har sett har varit fulla av energi. Ja, nu låter jag nästan som en professor, men jag tycker det är intressant att djur som äter på liknande mat har olika sätt att smälta den på. Lycka till med din bok. Jag hoppas att jag var ett litet till hjälp. Det där borde vara tillräckligt med information härifrån. Vad tycker du, Charm? Ja, precis. Så var det nästa steg i boken. Woohoo! Ja, definitivt. Pinta, nu kommer vi. Nu vet vi allt. Ja, nu är vi så hästkunniga vi kan bli. Yes. Ska vi se. Alltså, hallå. Nej. Alltså, Fort Pinta hade ju nästan längst upp. Jag hittade den nog inte. Helt otroligt. Det står du och tippar. Såg det allt. Woohoo! Okej, ska vi se. Filma dig själv i rörelse. Jaha, så du filmade till och med olika gångarter. Det var väldigt grundligt av dig. Fokuset är inte så bra på vissa bilder och filmen är lite suddig. Men det skulle ta för lång tid att skicka tillbaka dig. Det här får duga. Bra jobbat. Oh my god, vi fick ett bra jobbat av Hayden. Ja, det var inte dåligt. Nej. Låt mig se. Det här anteckningarna är väldigt grundliga. Det får duga. Men visste att det krävdes så mycket för att sköta om den här stora däggdjuren. Bra jobbat, Zoe. Jag måste säga att du är en riktigt bra assistent. Har du någonsin funderat på forskningskarriär? Strunt samma. Nu väntar den långtråkiga uppgiften med att sammanställa all den här informationen till en bok som passar turister. Vad gör man inte för att få lite lugn och ro? Vänta här, det tar bara ett ögonblick. Eller ett par veckor. Det går inte att skynda på en kreativ precision. Oh my god, vi fick en tröja! Eller en jeansjacka. Eller där. Den kompletta guiden till hästar. Ja, det kanske tog en vecka, man vet. Det där tog längre tid än väntat. Säg inte att du har väntat här hela tiden. Det är verkligen inget vettigt att göra med er tid. Men vårt tålamod har belönat och boken är färdig. Det är ett mästerverk.
och jag får säga det själv, full av fantastiska kunskaper och insikter. Och innan du frågar, ja, du står som en medförfattare, Zoe. Nu tror du jag är? Jag är en professionell akademiker och jag ger alltid beröm när det är motiverat. Jag då? Jag står också med, va? Du, bumaskar och insektsmossa, verkligen inte vad du bidragit med förutom att störa oss två. Orättvist, utan mig skulle det inte finnas någon bok. Jag vill känna lite av all ära och berömmelse. Strunt samma, jag kan göra ändringarna innan det går i tryck för att sälja. Tala högre så jag hör, unge man. Ungdomar, ingen respekt för äldre. Jag sa att jag längtade efter att trycka boken. Ja, det var det jag sa. Kom igen så, ge mig boken. Det är dags att göra vår trist rika på kunskap och mig rik på guld. Det går plätt, det kan jag inte testa här. Äntligen den här. Det kommer smälja som smör, Zoe. Du får pinta en stor tjänst. Och där fick vi tröjan. Ja, jag satt på med den. Ser det ut? Där är du. Ja, fin. Den var ju fin faktiskt. Ja, den var jättefin. Nu har jag lite för mörka jeans bara, men annars. Ja. Nej, den var jättefin. Jag ska se vad den har. Oh, den är ju till och med tävlingsbar. Ja, men det är jättemånga sådana som, grejer som vi får numera som är tävlingsbara. Det är jättekul, tycker jag. Ja. Gud, vad roligt. Ja, nej, den var inte alls stor. Nej. Men jättekul. Vi kan ju gå iväg härifrån lite grann. Men ja, då har vi helt enkelt gjort uppdragen. Så var idag. Ni har sett att nu är den här fina förändringen att vi kan se hästarna och byta matstil och allting är på alla nya hästar. Ja. Och sen så kan vi ju då helt enkelt byta ifall vi vill ha natten. Ja. Nu tar vi natten, du. Ska vi göra natt? Ja, vi har natt nu. Mitt i natten. Natt. Ja. Så, nu är det natt. Ja. Jag ser ingenting när det inte när det är liksom ljust ute. Liksom. Ja, precis. Man bara, typ. Ja, nu är det natten och ja, vi säger hej då för den här gången. Hej då! Ja, ha det så fint. Bye bye. Bye.